Alltså vi är jättehungriga, det här kommer inte gå. Action! Hej allihopa, hoppas det är super super bra med er, för det här är med mig i alla fall. Och Nicke, för idag ska vi göra pepparkakshus. Det har varit jättestor förfrågning om att vi ska dekorera det. Och det roliga är att Nicke har aldrig gjort det här. Nej. Och jag gör det här varje år, så jag har kanske lite snits på det. Men, och vi har matchande tröjor, ser du det? Vi är jättegulligt! Så jag tänker vi kör igång. Någonting som är nytt för mig i år, det är att vi ska använda oss av choklad. Jag brukar vanligtvis använda mig av socker. Så vi får helt enkelt se hur det går, för jag har hört att det här ska vara lättare att använda. Men jag tror att det kommer bli svårt eftersom det är så flytande. Så vi kör. Nej. Nej. Jo. Jag vill inte längre. Låt det smälta bara. Nej, funka. Fan heter det. Jag har dåligt tålamod. Nej! Fan! Men! Fan! Alltså det här kommer ta åratal. Det var den sämsta idén någonsin att använda choklad, på riktigt. Det tar hur lång tid som helst att få det här att torka. Men, är det snyggt? Ja. Nej. Gott. Mm. Ja. Ja, med. Jag kör på, jag orkar inte vänta. Alltså varken chokladen eller den här glasyren funkar ju att torka med. Ska vi sätta oss ute istället? Ute? Det är ju kallt i alla fall. Öppna dörren! Nu ska jag göra som Nicke, att jag också tar glasyr, för det ser ut att funka lite bättre. Kan vara fint! Wow, det är snyggt! Det ska vara camber på... Alltså jag skulle kunna se den här vinkeln, för hela skorstenen hänger liksom snett såhär. Det är det som är det nya coola. Har du inte varit med om coola kidsen någon gång eller? Fast all glasyr rör sig neråt. Juligt, vad tänker man då? Tomtar, nissar, julklappar, sänkta bilar. Ska du göra en bil? Ja. Mitt snygga arbete. Åh gud. Tada! Det var jättefint ju! Eller alltså det blev ju lite slätt och så, men vi fortsätter. Ja. Vad fin bil. Tack. En korv. Har du gjort en korv, Nicke? Ja. Det man tänker mest på julen, det är korv och bilar. Jag orkar inte. Det här är då slutresultatet och jag vill inte säga nöjd, för jag är jättemissnöjd med min. Jag är stolt. Jag är nöjd. Alltså jag kan göra bättre, men det blev bara att gör aldrig med choklad.
Jag har inte tålamod att sitta och vänta. Tar du socker så torkar du upp en gång. Det gör inte chokladen, så det är helt omöjligt. Så vi gjorde med glasyr på slutet. Men jag tycker den är fin. Jag har gjort lite grodor och vagn och nalle som symboliserar tomten. Jag är jättestolt över just den. Vad har du på din, Nicke? Jag tänkte ju lite nytänkande här. Alla kör ju såna här streck och massa non-stops och överallt. Så jag tänkte, jag ritar istället. Så vad har du ritat? Jag gjorde en bil. Nu kanske den är borta av snö. Och här så har jag gjort en korv. Om du skulle döpa ditt hus till någonting, vad skulle det heta? Familjen Annorlunda. Min ska heta Pegasus. Varför det? För Pegasus är färgglad. Ja. Ja, men det känns bra. Mm. Jag tycker så här att ni får kommentera nedanför Team Nicke eller Team Kattis vilket hus som var snyggast. Rösta på mig. Jag litar på er. Ja. Svik mig inte nu. Så jag hoppas ni i den här videon får ni tumma upp. Glöm inte att kommentera, så ses vi i nästa video. Och tjo hej, puss och kram. Hejdå.